Oh, welcome to your game food and drink blog. Today, Swedish meatballs, a special Christmas meatballs. And you need to Böhmermans köttfärs, salt, lite svartpeppar, ansjovis, kryddpeppar som är där som jag har stött ner så att det blir lite där. Och där har vi vitpeppar som inte behövs. Vi har salt och så har vi ströbröd som ligger där. Och sen har vi lök som är delat upp som vi lägger där. Och den ska vi nu ha i den här. Här. Ska vi se hur det går. Vi slänger ner den där löken. Det är ingen fara, den är varm för det blir kall på en gång. Shaking Steven, som man säger. Shaking Steven. Och så, ja, det blir kanon. Det svarar ner direkt för grabbar och tjejer. Det blir jättebra. Jag vet inte hur det blir. Vi testar. Nu får du vara tyst, Marcus. Jag är trött på det. Det gör ju att du stör mig i videon. Och nu ska vi... Där har vi då köttfärsen. Köttfärsen! Och det här är 552 gram. Det är rätt så mycket. Det blir bra. Och då har man den här man ska röra in den här köttfärsen i. Och då lägger man ner den här. Och då ska man gegga ihop den lite. Och så gegga ihop den. Att allting kommer in i... Man är rädd att bli kladdig så gör det ingenting. För det är... Man ska inte smeta ihop den för mycket. För då blir det är inte bra köttbullar. Utan bara att man får i allting i smeten. Liksom. Så här, ungefär. En del av sådana här spritsar, det var inte jag för att... It's not my way. Men... Jocke har en... A different way to do it, Här har vi en tallrik som är oljat, så att det ska ligga bra. Får se om det räcker, kanske blir en tallrik till sen. Det är det blir, Jag har en another grej, jag tror matet blev stort, så det ska vara en tesked, för vi ska ha många. Många härliga köttbullar. Yeah. Nu är vi på steken. Everybody look. Everybody look. Och så ska man ha rena händer. Det är viktigt. Får inte man ha dirty hands. Och då... Tar jag en matsked och så ska jag rulla ihop det här. Jag vet inte om det blir bra. Rulla bra. Det tar lite tid men i alla fall, jag har ju hela kvällen. What else to do? Nice rolling plot. Varför tar man inte lite olja på handen? Det kanske är ännu bättre. Då... Vad fan kan gå snett? Den som klagar får klaga. Det skiter jag i. Och en julafton. Ska vi se den där. Vad säger ni? Ja, det ser ju... Där. Ja, jag har hela dagen på.
Så kan man rulla till lite extra. Det kanske blir lite mycket kött på en och lite sådär. Men man får ju... Det kommer alltid någon klagomur. Så rullar man. Det kan ta några timmar det här. Och nu ska jag bara rulla några stycken. Fast alla kan se hur det ser ut. Jag gör bara fem. Så kan jag steka dem. Resten gör jag sen. Så att ni har lärt mig. Ja, jag har gjort fem och det blir testbullarna som man säger. Man säger testbullar. Och då tager man... Då tager man... Lite på, vad gjorde jag? Sleven, den är här. Vi tar lite smör till. Så, det gör ingenting om det är lite lök också. Så brasar vi på med den här. Och fem hit på som ska bli många, många till. Ska vi se om det blir någon fart på den här stekpannan. Ska vi se hur de ser ut om där. Man vill ju inte ha köttbullar som bara ser ut som köttfärgsås. Så, då åker det ner lätt för att man har ju, lägger vi i fem och så ser vi hur de här blir. För att öka värmen lite, så det går fortare. Ja, ni ser att det går med lite färg så småningom, men det måste vara genomstekt, för det är testköttbullarna. Det är inte världens bästa rullande, men... What the fuck? Här ser du. What is it? Thank you.
Och nu ska vi se, testa den här lilla köttbullen. Ser du det? Ja. Vad gjorde vi? Skeden. Spoon. Vi tar en sked sån där. Och då ska vi nu skeden. Och då ska vi se den här köttbullen blir. Om det är någonting att ha. Klara det här för ihop. I would say it tastes very good. Så nu ska vi ta... Nu ska vi ta och steka alla de här köttbullarna. Vi tar den här lilla... Det är ju underbart. Underbart. Okej, Jocke is back. Och här har vi köttbullarna. De är kanske inte så jätterunda, men de är väldigt goda. De är goda. Ni ser det, de här är goda. Jag kan visa att den är god. Då får ni se att jag tar en köttbulle till. Jag tar mig lite vinare av Jacob's Creek, Earth, Wind and Grape från Australien. Så är det. De där är rätt och runda hittills. Det måste du... No one is perfect. Så är det bara.